Hej och välkomna till Tommy Lidens video. Idag ska pappa och Mark träna lite. Det är skarp packning idag, eller rätt vikt i alla fall. Så den är lite bökig att få upp på ryggen den här. Hur tung är den då? Ja, en bit över 20 kilo, 25 ungefär, kanske 30. Okej, och du har fyllt den med? Mest vatten. Ja, bra. Kolla, pappas ryggsäck är så stor så det ser ut som att det är en gående ryggsäck med ben och armar. Ja, då har pappa här en camelback. Och det gör då så att det är mycket enklare att dricka när man rör på sig. Och själv så tycker jag också att det håller. Vad heter alltså att det blir kallt längre eftersom den är inne i ryggsäcken. Vattnet. Ja, vi är så nära så vi hör glassbilen i alla fall. Vi är ute och njuter lite av skogen. Hittills har vi sett en huggorm, en snok, en ekorre och så hör ni taltrasten i bakgrunden. Ja, vi var ute och gått en halvtimme ungefär. Så har vi kommit från skogen där borta. Och så nu så är vi framme vid en badplats här, en friluftsgård som vi tar och fika lite bulle här. Så. Det är höjer stridsvärdet. Ja, pappa, då varför tränar, eller vilken marsch är det vi tränar inför? Ja, alltså jag och F:s lillebror, som vi kan kalla JK. JK och jag har anmält familjen Friluft som ett lag i någonting som heter Para Endurance Race. Och det är motsvarande fallskärmsjägarnas örnmarsch i Karlsborg, eller Karlsborg, men de säger Karlsborg, de som bor i Karlsborg. Och den går i september. Pappa, hur lång är örnmarschen då? Den är minst 70 kilometer. Men en hel del av den är orientering. Så JK och jag räknar med att vi ska gå 80 kilometer kanske. Pappa, vad har man för utrustning då? Ja, man har reglerad vikt. Så man kommer att bära 40 kilo på den här, och den utrustningen får inte någon gång under marschen understiga 40 kilo. Så att jag har en stor ryggsäck och så de grejerna man behöver för att genomföra det, och sen så kommer vi väl att packa vatten eller något i resten så att vi ser till att man har med sig tillräckligt. Men var kan man hitta en sån här ryggsäck då? Ja, det där är en ryggsäck som heter Saki FJS original, och de får man nästan inte tag på civilt. De kommer någon gång ibland på friluftsbutikerna och så som är i Karlsborg. När Kronan har beställt för många och så det finns ett överskott på dem. Men annars så får man nästan inte tag på dem. Men vad har du för kängor då? Du och JK? Ja, jag har ett par ifrån ett företag som heter Hikes. Så
som jag tror är tyskt, men jag vet nästan ingenting om dem. Just de här heter DMS. Det var så att jag tänkte gå i mina vanliga 90-kängor, men de sprack sulan på precis när jag skulle börja träna för det här. Så då har det blivit att byta ut dem, och då har jag bytt dem mot de här. De är lite bättre vadderade och stöttande kring vristerna, och det är viktigt när man går och bär tung. Och har lite stötdämpning och sådär. Så de gillar jag. Dessutom så är de helt av läder, vilket gör att de är lätta att hålla ordning på. Det är ingen Gore-Tex eller någonting sånt där. Utan de här är bara smörja med vanlig lädersmorning. Och så kommer de att funka ändå. Men de är riktigt, riktigt bra för mina fötter. Jag förstår inte att jag inte har köpt ett par såna här tidigare. Det här är utan någon som helst jämförelse de bästa kängorna jag har haft. Men kan vem som helst få tag på de här kängorna då? Ja då. De här finns att få tag på flera ställen. I Sverige så finns Hikes, tror jag, hos kängspecialisten bland annat. Och annars så kan man köpa dem på postorder. Just jag har köpt mina ifrån Varusteläkka i Finland. Och då har jag köpt dem lätt begagnade, men in serviceable condition, som det heter. Och då var de inte så dyra. Men var det JK idag då? JK är på resa. Han är på semesterresa med sin flickvän. Så han är på Rådos. När han kommer hem, då får vi promenixa lite mer tillsammans. Här har vi då hittat ett par rådjur och en litet kid. 10 dagar gammalt kanske? Kanske. Ja, när man har varit ute och det är så här varmt, då är det väldigt viktigt att stretcha. Och då finns det olika sätt man kan göra på. Annars så får man lätt lite kramp i den här värmen när musklerna börjar dra ihop sig när man slutar att gå. Då om man vill ha en sån här snygg flaska med, som det står familjen Friluft på, och sen en vandrare på bilden, så då kan man vinna den i en giveaway. Och vi kommer ha reglerna i, alltså mer regler i videobeskrivningen, och vad heter den, för att vinna den så ska du skriva varför just du vill ha den. Så skriv kommentarer på det här klippet, skriv varför du vill ha en familjen friluftsflaska, och så drar vi en vinnare om 2 veckor. Ja. Då ska vi dra en nu. Nu. Ew. Ah. Mm-hmm. Och det kommer gå till så att jag visar upp för kameran vilka deltagare det är. Kondersmätt. Så viker vi ihop konslapp. Så att man inte ser. Så vi inte kan manipulera det här. Jag håller i dem nu så att de inte flyger iväg. Mackan Andersson.
filfund. NS. Monkey Player 72. Autarx. Familjen Fjällström. Så. Så skakar vi om alla lappar. Och så skakar vi om alla lappar. Och så får stora E dra en. Och så veckla ut den. Och så visa för lilla E. Och det blev Filfund som vann. Filfund har vunnit och kan rättmätigen titulera sig vinnare av vår första giveaway. Grattis, grattis. Så hörs vi av om hur du ska få din fina flaska.